9 Hilda Denkert, Hudiksvalls rid- och ponnyklubb på Mansborough Dixie. Därefter 08 Maja Norén. Varsågod och riv. Lägg ut dem. Jag tänkte ja, där uppe. Det där var bra Hilda. Ja, vi hoppar ju 1, 2, 3. Det kan vi slippa till. Oj, så det. Och sen stannar nästan på magen. Jag revet också. Ja, det är mamma kan klippa. Men gud vad hon hoppar. Nej, men vi målar om det. Åh nej, stopp vi. Det här är lite fel. Så här långt. Men du, jag gick en feltid 3+5 minne. Varför? Jag tror det är fel. För jag följde med honom. Det är mycket med. Då hoppade jag bara. Ja, det var det. För jag var utsluten efter 2 stopp. Så hon hoppade fint där. Japp. Det hade jag glömt. De bara ihåg alla stoppen. Det var de som var mest. Bra Hilda! Och nu fick vi en ännu snabbare tid. 0 fel, 19:89 innebär ledning för Hilda så här långt då. Startar med 08.